Alla konstnärer, vad det jag ska säga. Alla konstnärer har ju, de har ju någon som håller om ryggen. Absolut. Och det som jag tycker har varit så sjukt fint när jag har träffat dig, det är ju att jag har fått den som fått se den som håller dig i ryggen i alla lägen. Och det är Sonja. Ja, det är så. För jag har ju en likadan hemma som heter Christian. Ja, ja. Och det är min man. Och det finns ingen som kan så mycket om mitt konstnärskap som han. Det finns ingen som håller min riktning och håller min rygg i alla lägen som han. Som jag alltid kan gå till och som ser allting, för han är så pass insatt och så pass, han är så mån om mig som person och mitt konstnärskap, och det är det som jag har upplevt då, Sonja, i att så här, den person som man bollar med när man tvivlar, när man liksom tappar fokus och sådana saker som jag tycker är så fint. Vad säger du? Ja, men det är inte riktigt på samma sätt för mig, det kan jag säga. Men alltså, jag skulle aldrig ha varit konstnär överhuvudtaget om inte Sonja har funnits. För att det är hon som sköter allting kring mig och gör alla, skriver alla brev och svarar på telefonsamtal och allt sånt där fixar hon. Och skjutsar mig dit jag ska och så här, fast jag kan ju köpa det, men hon gör ju det här. Sen den andra delen, alltså själva det konstnärliga. Visst, jag står och jobbar hemma i vårt gamla hus då. Sonja är i ena delen och lagar mat och sådär, och jag är i den andra där och står och målar. Och sen ibland så killar jag över till köket och frågar Sonja, kom och titta. Och då får hon göra ett utlåtande så här om det är. Och jag ser redan på henne när hon kommer in i rummet att nej, det tyckte hon inte var bra. Nej, och sen kan hon säga, ja men det där var ju fint. Då tänker jag, fint, ja men jag vill inte göra fint. Utan då gör jag ju oftast om det. Så att så är vårat. Ja, men det är ju samma. Det är det jag menar. Det är ju att hålla en ryggen. För det blir en spegling av de där grejerna när du tvivlar. För det finns ett tvivel i din fråga. Vad tycker du om det här? För om du hade gjort så här, nu är det klart, punkt. Och så här ser det ut. Då hade du aldrig frågat. Så det fanns en tvivel när du bjöd in henne. Det var det som jag tyckte. Du tänker så. Ja, så tänker jag. Och det tycker jag är fint är ju att hon är ditt inre, liksom. Hon är sorts moraliskt stöd. Exakt. Och den är så värdefull. Och jag ser ju vad du håller på med, Sonja. Jag ser ju dig. Och det är det som jag blir så varm av eran relation på det sättet. Att man finns där och man har någon som håller i ryggen, som skjutsar. Och det är precis det min man också gör. Praktiska saker till finnas där för ens tvivel. Och jag tycker det är så fint med de personerna som finns omkring konstnärskapet på något sätt. Som kanske inte hörs. Men som har jättestor betydelse utanför. Jag hörde som man sa, inte var konstnär överhuvudtaget utan Sonja. Utan det var ju hon som lurade in mig lite grann i det här. Att jag skulle, det började med att jag gjorde omslaget till utställningskataloger för hundutställningar. Men du Kent, du kan ju teckna en hund. Alltså jag har alltid kunnat, eller vågat rättare sagt. Jag har inte kunnat, men jag har vågat göra teckningar. Det har inte varit något problem. Så då började jag med det. Och sen efter mycket krångliga vägar så hamnade jag på konstskola. Och det var ju också henne som pushade på mig och sa att ja men visst, för jag vill ju sluta med det också när jag hade, som jag gjort med mycket annat i mitt liv. Så jag bara håller på ett tag och så har jag tröttnat. Så kom jag in på den där, jag sökte till en konstskola. Jag ringde först till Konstfack och frågade vad jag behövs för att komma in på bildlärarutbildning. Ja, du måste ha det och det och det. Och det tog 2 år på förberedande konstskolan. Så jag började på en folkhögskola i Skinnskatteberg, estetisk linje. Jag gjorde de där ansökningsproven, jag tecknade av något. Gammal porträtt av min farfar, han stod med en häst, han var hästkarl och sådär, och då någon mera lite sådär enkelt. Ja, så började jag där och
första tiden. Jag bara tänkte, ja, det här kommer jag aldrig klara. Jag hörde alla de andra hur duktiga de var och vilka utställningar de hade gjort och allt det där. Jag kom hem och beklagade mig för Sonja då. Nej, jag slutar. Det går inte. Och hon hela tiden sa, nej, nej. Gett upp. Och sen hade lite andra kompisar också som sa, nej men vet du, det där är bara initialsvårigheter. Du måste köra på. Sen tog det inte så många månader så kände jag att ja, men det här är ju inte något problem. Jag är inte rädd. Jag har inte varit rädd för att visa upp mig någon gång. Så att, ja. Ja, är det fint. Ja, och så då har vi ju, så jag vill liksom vara tydlig med hur mycket jag vill tacka dig, Sonja, som gömmer dig där borta. För att vi får uppleva Kent, hela Kent, tack vare dig. Så jag ville liksom börja med att lyfta fram din rygg där. som puttar dig där du ska vara. Så vi får uppleva det här liksom. Och så det vill jag verkligen säga. Det som är så sjukt roligt att jag fick möjlighet att få prata med dig, som jag älskar, det är ju, vi är ju från helt olika världar på ett sätt liksom. Vi är från olika kulturer, vi har liksom olika bakgrunder, vi är olika åldrar, vi har liksom kommit från helt olika platser på det sättet. Men sen så har vi haft Hallstahammar som har varit den gemensamma punkten. Ja, men exakt. Ja. Som blev så som jag lärde känna dig. Och sen, det var någon som skvallrade att Kent, det finns en konstnär som heter Kent. Det var sjukt roligt. Ja. Konstnären Kent Ive, har du hört talas om honom? Och eftersom jag inte är så bildad, ska jag säga. Jag ska erkänna det. Och är så himla upptagen av mig själv. Så att jag var så här, vad sa du att han, hur stavar man till Ive Myr med vad? Sån sopa som jag är, usch. Men det var som att det var en lokal konstnär. Och det tycker jag super, alltså det fanns ingen värde i det liksom. Och sen så började jag kolla in dina verk och bara golvade så mycket av det. Nej, men för mig var det så här att jag läste som ett reportage i lokaltidningen om dig och att du var i Hallsta och jobbade med det här i Slusshyttan, kallar de det. Så direkt tänkte jag, jag måste åka dit och se vad det är för tjej det här. Och så träffade jag den här tjejen och jag kände som att ja, men vi hade ju så mycket gemensamt redan från början och jag tyckte så mycket om dig. Så att ja. Ja, det är så himla lyxigt. Jag är så glad att jag fick få sitta här och prata. Och vet du, det bästa med att vi får sitta här i lugn och ro, tycker jag, det är ju att det är ingen annan här. Ingen annan får höra vårt privata samtal. Nej, det tycker jag är så himla härligt. Ja, det är som jag. Ingen annan här. Nej, det är bara vi. Det är bara vi. Så ingen annan hör oss vad vi säger. Vi sitter och snackar skit om hela alltet. Och det är det som jag älskar med det här, att jag fick möjlighet, för jag vet inte om jag hade riktigt tyckt om att det sitter massa andra och lyssnar och så där. Nu är det ingen som lyssnar. Det är jättebra. Det som jag fullför när jag golvades, menar jag, det är ju, jag kom i kontakt, jag tror att det var gymnasiet någonstans, eller direkt efter gymnasiet, i kontakt med en person som är fotograf som heter Lars Thunbjörk. Vet du vem det är? Ja, det gör jag. Lars Thunbjörk. Mycket fin fotograf. Exakt. Ja. Och när jag såg dina grejer så var det ju copy-paste på ett sätt, att ni är så, era världar är lika på ett sätt. Det kan man nog säga, ja. För när jag tänker på Lars Thunbjörk, då ser jag någon sorts foto av en snögubbe som håller på att falla ihop. Och den är lite hundar som har lyft på benet emot den och sådär. Och den är så underbar. Ja. Och verkligen så jordnära. Exakt. Hans bilder har sånt. Om vi bara tar honom som exempel, som jag tycker det är det som är likheten med er. Att det är som en enorm värme. Och på ett sätt närvaro fast på distans. Och jag har lite bilder här som jag tänkte liksom just med Lars Thunbjörks grejer. Jag kan ta på dig brillorna här. Ska vi se. Alltså det är så sjukt roligt. Och det är så vackert. Och man skrattar och gråter samtidigt. För att det är liksom det finaste. Ja, men som den här bilden då.
som reklam för Kalle Stam. Ja, det här tror jag är faktiskt Skara Sommarland, tror jag att det var. Det har aldrig varit det. Och det här väl på 80-talet någon gång. Ja. Och då den bilden vi kikar på just nu är ju då en jättestor Kalles kaviar tub som en person har gått in i. Så liksom den är halvt inne i själva tuben. Ja. Och den här tuben är ju alltså enorm. Det är en rutschkana, utgår man ifrån. Ja, det är det. Och den här typen av humor som han har, det är det som jag tycker finns... finns i dina verk. Det är det som jag liksom golvades av att få uppleva. Jag vet inte om du upplever att det finns en likhet. Jo, men det gör det, absolut. Ja, och det är någonting som... men det som jag skulle vilja... Men han är ju fysiskt nära på ett sätt. Ja. Medans du är... Du är alltid på avstånd, tycker jag. Du upplever det så? Ja, och de är fysiskt avstånd på något sätt. Men vad tycker du om det? Nej, jag tycker själv att jag är väldigt nära mina bilder. Framförallt när jag jobbar med dem så tycker jag som att jag är nästan ett med bilderna. Ja, jag fattar. Så känner jag. Ja. Och alltså... Ja, jag är nästan... Jag lämnar ut allt då av mig själv. Och sen jag säga, ja, det får leva sitt eget liv när jag grejer, men det upplever jag ju, att de lever sitt eget liv. Jag fattar vad du menar, att de är ju nära dig på något sätt liksom. Men det här, dina nya mästerverk tycker jag, som vi kan uppleva idag då. Om vi går till, hur förhåller du dig själv annars till dina verk när du målar? Vad säger de till dig? När du ska prata ni? Vad gör ni? Nej, men alltså jag har ju väldigt många verk. Det blir så när man målar, att man har många verk att förhålla sig till. Så att en del känner jag som står väldigt närma mig, kommer väldigt närma mig och berättar om någonting också som jag kanske verkligen känner igen eller känner till. Då är det ju ganska enkelt. Men jag tycker det roligaste när det som får sticka iväg så jag inte känner igen mig själv i det och jag inte kan tolka det på något verbalt sätt i alla fall. Då tycker jag det är mest spännande. Men det är jättesvårt att säga hur jag förhåller mig generellt till det. Men är det så, när du säger att de är väldigt nära dig, har du svårt att separera dig från dem sen? Nej. Också? Nej? Okej. Okay. Mm. Så du kan säga, vi är så jag nära. Jag kan separera mig från alla utom en. Nej, jag skojar. Okej. Det hade varit intressant. Jag tänker på hur du kommunicerar. Ja. Tänker du vem du kommunicerar med och till? Och är det ens viktigt för dig? Ja, men det är klart jag gör. Jag tänker på det. Jag tänker på att jag måste ha en publik. Jag har jättesvårt att tänka mig att jag bara ska stå och måla för att... Alltså det är jättefint att stå och måla. Jag känner någon sorts ro och ändå någon stimulans i att stå och måla. Men det räcker nog inte. Jag måste nog ha ett mål. Jag måste nog ha en utställning eller någonting att jobba för. En deadline. Jag måste ha en publik. Ja, jag fattar det. Ja. Jag har ju varit hemma hos dig och hälsat på. Och bara jag kommer in i din ateljé. Bara är ett hus är så otroligt vackert. Det är som... nu kommer jag ta en referens som jag egentligen inte har någon relation eller känsla till, men det är Bullerby över hela. Jag har ingen aning vad Bullerby är, men jag vet, jag har hört talas om att Bullerby är på ett visst sätt och det är det, tänker jag. Så jag har ingen aning. Men det är så otroligt vackert. Det är som en, det är typ som en torpstuga fast ett hus är det ju. Och sen är det, och din ateljé är så vacker för att det osar hårt jäkla arbete. Det var jag kände. Att det är liksom färg från golv till tak. Jag har ju aning hur det ens kommer med färget till taket, måste jag säga. Jag vet inte hur yvigt du jobbar, men jag blir så glad. För det osar så mycket arbete. Tycker du det? Ja, det är mycket arbete. Ja, men det gör det. Men alltså, det finns ju också en tradition i det där gamla huset. Aha. Som har haft olika namn. Alltså, det
är över 200 år gammalt huset. Och en del av det är också, det är så tillbyggt en gång. Och den delen där jag står och jobbar i, som man kallar för mitt arbetsrum. Jag säger inte ateljé. Jag har väldigt svårt att säga ateljé. Jag har även väldigt svårt att säga att jag är någon konstnär. Jag säger oftast att jag är någon sorts konstnär. Men det kanske vi kan komma tillbaka till varför jag är så. Men just att man hade då halva delen av huset. Jag kommer ifrån Trångfors herrgård. Och det var en herrgård som stod i vägen när man började bygga Strömsholms kanal för 200 år sedan. Och då rev man den och sen tog man virket och byggde på huset där vi bor i. Så det har, ja. Och sen en lång historia. Och det är väldigt många människor som har bott där. Men det är också väldigt många som har bott där väldigt länge. 40 år och mer. Mm. Och då är snart vi också. Så över 30 i alla fall, sa jag. Mm. Så att, ja. Och det var jag jobbare. Mm. Bara jobbare. Mm. Just det. Från början var det någon som jobbade på kanalen och så. Sen har det varit lite skogsarbetare och alla möjliga. Det var fler också som har bott. Nu är vi bor på underplanet och sen har vi en granne på överplanet. Men i gamla tider så var det minst fyra stycken som bodde, fyra familjer som bodde i det där huset. Mm-hmm. Så ja. Därför ser det lite märkligt ut också, för att det är lite så, ja. Avstyckat, ja, eller liksom? Ja, lite avstyckat, ja. Just det. Och lite nivåskillnader i golv och så. Just det, alltså, det är det som är så vansinnigt vackert med det. För ja, den har, ja, den har en liv och historia, ja, liksom. Ja, det har den. Och med din hand på det i din arbets... Vi kallar det din arbetsrum. Så är ju... Det var det jag också upplevde, att det var liv. Att det har hänt grejer. Ja, det är det som jag älskar det. Men du kanske tänkte på att jag hade inte ens något staffli. Nej, det tänkte jag faktiskt på. Gjorde det? Ja, men jag tänkte att det var bara undanplockat eller någonting. Ja, det trodde jag. Ja, men jag har inget. Och wow. Det är något. Ja, men det för mig tillbaka till egentligen det motståndet som jag tror som... Förutom att vi har Hallstahammar som förenar oss. Och vi, fastän vi kommer från olika världar och olika bakgrunder och allt vad det innebär... olika åldrar och sådär. Men någonting som för oss ännu närmare varandra. Som jag gör att jag älskar dig så mycket. Det är ju... jag känner att vi delar någonting. Och det är utanförskapet. Och den tycker jag är så... Jag blir så varm och glad att vi har det. För att jag känner mig mindre ensam. Och utanförskapet handlar ju om... Det som jag menar... handlar ju om hur vi förhåller oss själva till rollen och till den platsen vi har valt att arbeta i. Att det är svårt att säga att man är konstnär. Det är svårt att säga att jag går till ateljén. Det är svårt att säga kanske att jag har inte ett staffli, för det betyder att det finns ett värde i det. Och att säga, att höja sig själv och säga, om någon frågar, vad jobbar du med? Jag är en artist. Jag är konstnär. Det är liksom... Ja, men det går lättare om man säger det på engelska. Ja. Ja. Det är där det, eller hur? Jag vill komma som över en liten spärr där. Ja, exakt. Och där någonstans, det har ju varit min stora grej hela mitt liv. Att jag kände, jo, men ett utanförskap, och den har ju alltid sett olika ut. Att jag har känt mig som en alien. Alltså att jag har känt, jag som invandrad barn, att jag kommer in i miljöer, särskilt då i Hallstad. Precis när vi kom dit så var det inte så många som såg ut som jag. Nej, eller var nej, som nej, jag. Nej. Så jag kände hela tiden att jag passade aldrig in. Nej. Och det följde med mig in i konstvärlden. Ja, och jag försätter mig konstant i den. Mm. Som jag upplever att du på något sätt alltid gör. Att du har alltid en fot utanför. Att säga nej, men inte ska jag. Fastän jag när jag ser dig så tycker jag... Ja, ja. Visst ska du. Ja. Visst är du. Nej, men det är sant. Man har mycket med sig i packningen från man var barn och från uppväxten. Det har man, och jag växte upp i ett sån här riktigt arbetarklasshem. Och det var nästan ingen som jag kände som gick några högskoleutbildningar eller någonting sånt där. Det var som inte aktuellt.
Utan det var ju att jobba. De flesta, alltså när jag gick i skolan i Hallstahammar, när vi gick i åttonde klass, vi var de första i Sverige tror jag som hade, det kanske fanns i Stockholm på något ställe, men annars var vi väldigt tidiga med 9 år i grundskolan. Och åttonde klass fick alla killarna cykla upp till Bulten som var den stora industrin och göra en test vilket jobb de skulle ha. Alla fick jobb som ville då. Det var några få som inte fick jobb och jag var en av dem. Och, men det berodde inte på att jag fick klara det där, utan det var att jag hade min yrkesvalslärare som hade sagt att, som vi hade då, det hette inte syokonsulenter, utan han var yrkesvalslärare. Han sa att du Kent, du är duktig på att teckna, du ska bli målare. Och då menade han som plankstrykare. Ja. Så det var mitt första yrke också. Wow, okej. Okay. Ja, vad fint. Ja. Då, för det som gör det här med utanförskapet, som jag det är egentligen, jag vill egentligen bara sitta ner och prata med dig idag. För att det får, om jag ska vara egoistisk, det får mig att känna ett enormt lugn. Just för att du får mig att känna samhörighet. Och det, när jag har läst lite grejer om dina intervjuer tidigare i tidningar och sånt där... Och det är liksom det som återkommer hela tiden, att det är liksom enkelt och att det är så ord som återkommer, enkelt och naivt, att det är liksom barnsligt enkla och att det inte, kanske inte står högt i kurs. Det här är någonting som du själv har sagt. Ja, jag vet det. Och ofta. Ja, och sen att du säger det är inte speciellt att det inte är intellektuellt eller svårt, det säger du också. Men det är svårt ord. Jag vet, man stakar sig det. Och att jag hela tiden upplever att det finns en distans och att du tar ner dig själv. Vilket jag också tycker att det sitter ihop med din bakgrund som du precis beskrev. Med arbetarklassen och man ska, inte ska jag. Och är du här och märkvärdig? Du ska inte tro att du är någon. Exakt, exakt. Så är det. Och då liksom hela tiden, jag upplever ju hela tiden när jag läser om hur du beskriver dig själv. Men att det sitter kvar i en, det beror nog kanske mycket på att jag sen jag har lärt mig lite grann hur konsten fungerar och sådär. Så har jag ju som kommit fram till att det finns ju faktiskt, vad man än säger så finns det högt och lågt. Och jag känner att jag är väldigt långt ner på den skalan. Varför känner du så? Ja, jag vet att det är helt fel, men för ofta så försöker man puffa in mig i någon sorts naivist fack, va? Och det har jag jättesvårt med. För jag är ju en berättare. Jag vill ju inte, som jag använder ju bara naivismen som ett språk, det lilla jag har. Och sådär. Så jag tycker så att det räcker med mina berättelser. Det är då man får ta ställning till, inte hur jag uttrycker mig och vad jag använder för språk. Tycker nog att det är ganska oväsentligt. Det är klart, jag kanske skulle kunna göra mina berättelser med ganska naturalistiskt målade gubbar, men då tror inte jag att jag får kan säga vad jag vill säga. Utan det skulle nog bli väldigt ansträngt. Därför kör jag med det här som går lätt. Och det är bra med det här snabba också, att jag målar i akryl. Jag kan måla över, måla om, ändra allt, ändra till och med, alltså idén jag hade från början kan till och med ändra den under arbetets gång, vilket jag ofta gör. Så att ja, men sen vill jag komma tillbaka till det här med utanförskapet. Jag vet inte om våra utanförskap är lika, men de är ändå utanförskap. Men problem, kanske dumt uttryck. I alla fall att just att jag kom in i konsten så sent. Och det har ju gjort att jag som inte känt att jag riktigt hör hemma där. Det finns det där lite grann att vi har tagit på allvar. Ser man mig bara som en komisk gubbe. Eller någonting sånt. Ja, det är sånt som hela tiden hänger över mig. Ja, jag kom ju in i det ganska ungt. Ja. Jag kom in på Konstfack när jag var 23. Ja. Och jag när jag var 38. Ja, precis, exakt.
Men åldern har ju ingen betydelse i det anseendet, tycker jag. Utan det handlar ju om just känslan man känner. Och den lilla koftan man tar på sig, eller manteln, jag vet inte vad jag ska kalla det, vad som gör att man försätter sig själv i ett utanförskap. Jo, på något vis, håller jag med. Ja, så att vad jag menar är att du var 38, eller om du hade hittat dit när du var 25. Alltså egentligen har det ingen betydelse, för det är precis som du sa, det här med barndomen och den kulturen som man vistas i, var just med arbetarklassen, som du sa. Mm. Att gå och ta på sig någon så här fin skjorta och kalla sig för konstnär. Att det är svårare i den kulturen på något sätt. Ja, och att bli tagen på allvar. Mm. Och nu när du faktiskt befinner dig i det finaste av alla finaste finkulturer. Ja, men det är jättetacksam. Ja, och det förstår jag. Och då är det fortfarande... Är ju accepterad här, och det har det varit väldigt, väldigt länge. Men ändå så finns det så här, men inte ska jag. Det är liksom det som jag tycker är så vackert på ett sätt. Och som gör att det som finns en enorm hjärta i allt du gör. Så det är ju också en tillgång, utanförskapet, kan jag känna. Ja, jo, absolut. Absolut kan det väl vara det. Men jag har jättesvårt att kasta av mig det där. Det känns lite grann som att jag har kanske inte riktigt sann, utan jag kanske inte... är någon konstnär. Jag är inte riktigt sann. Jag kanske, det kommer att avslöja snart att jag som ändå inte är någon konstnär. Exakt. Så känns det lite. Ja, och det känner ju nästan, det är ett återkommande tema som alla till exempel VD:ar känner. Det är väldigt många som tänker, nu kommer någon komma på mig att jag bluffar. Ja. Och den bluffkänslan är ju, det är ju när man sitter i de här positionerna, för man har en föreställning hur man ska vara. Men du är precis där du är. Du är ju precis där du är. Ja, det hoppas jag. Jag kan ju inte göra något annat. Nej, och det är det som jag menar med mitt uttryck också, mitt sätt att måla. Det är som jag är. Visst, jag skulle kunna välja något annat. Och det kommer jag också till. Att jag har valt det här. Det vet jag att jag tjatar om, att jag har valt det här. Men det är också för att jag är så förbaskat osäker om det egentligen duger. Och egentligen borde jag nu efter... Nu har jag i alla fall... Jag tycker att jag är nybörjare, men jag håller på i 30 år. Det är 30 år sedan jag träffade Magnus. Då hade jag inga ambitioner att bli någon konstnär. Men det var ju så här. Och sen har jag ju så fått massvis av kontakter och jättebra gallerier och sånt där att ställa ut på. Det händer hela tiden saker. Och ändå så är jag så förbaskat osäker. Ja. Ja. Och den osäkerheten... Fast jag förstår, alltså rent intellektuellt så förstår jag att det har ju egentligen gått ganska bra. Men sen är det någon som säger att det där är inte riktigt i alla fall. Nej, men det är den där tvivlet som kommer på besök hela tiden. Ja. Nej, men jag känner igen mig jättemycket i det. Att det känns som att man skådespelar. Nu ska jag skådespela konstnären. Och sen när man hamnar i olika rum. Att det förväntas att man ska vara på ett visst sätt. Eller att du ska ha något att säga om dina verk. Och allt det här. Men att du kanske målade intuitivt. Eller att du kanske målade, men det här tyckte jag var kul, och sen gjorde jag det, och sen har någon ett jättelångt utlägg om det här. Mm. Men det är lite på det sätt som jag tycker, som att jag som står också långt ner där på, för att jag kan inte alltså skriva en avhandling eller en bok om mina målningar. Det finns inte en chans. Men det är inte heller ditt jobb? Nej, men... Det är deras jobb. Ja, kanske det är. De målar inte. Nej, det är vad du gör. Och deras jobb är att prata om det. Ja. Och att hitta ord i det som du har beskrivit intuitivt. Jobbat med det undermedvetna eller med det medvetna. Och de hittar de här orden som du har tillgång till genom färg. Och blandningen av det, och det är det, så de gör sitt jobb, du gör ditt, du behöver inte också ta deras jobb egentligen. Du behöver inte skriva en avhandling.
Nej, jag tänkte göra det heller. Jag tycker, det låter, fortsätt måla tycker jag bara. Och det är vad det är. Och ibland så är det som att det går in, att man ska ha de här flera. Som konstnär har man ju många roller. Det är ju så. Ja, ja. Ja. Och man tror att man ska ha den rollen också. Men det är inte ditt jobb ju egentligen. Utan du ska ju bara fortsätta göra det du gör. Liksom. Det som du är superbra på att göra. Håller du med om det? Att fortsätta jobba. Ja, absolut. Men alltså, jag har svårt med att när folk säger som du nu, ja, det är du superbra på. Då har jag jättesvårt att ta till mig det. Jag kommer till det där hur dåligt självförtroende jag har hela tiden. Men ändå, det kommer folk och de säger, ja men det var jättetrevligt och det här, ja men det var jättebra. Och det, men ändå, sen kommer det någon som säger, som när jag var i New York senast, alltså, då kom det någon som sa att nah, he is not like Grandma Moses. Och då var det en annan som sa, no, he is not Grandma Moses. Och Grandma Moses, det tog jag reda på sen vem det var. Ja. Och då är hon en som har de absolut största amerikanska målarna i med ett sånt här bildspråk som är ganska lik mitt på något vis, men kanske lite mera som Exet eller någonting. Så, och hon är väl samma generation också som Exet, så att ja, kanske lite mer att hon jobbar utifrån en bild och sen målar på ett litet, ja, barnsligt sätt. Mm. Ja. Men då är det, nej men jag är inte lika bra som henne i alla fall. Det tar jag med mig då. Ja, ja. Såklart. Ja. Men, att man jämför sig med andra, det, jag förstår den och det kan jag verkligen, det finns en igenkänning i att man jämför. Jag är inte lika bra, jag är inte lika, men det som jag ser i dina målningar och särskilt det som jag kan se nu i nya mästerverk är ju... den som jag upplever när jag går runt är ju med självförtroende. Och det är det som blir så fin kontrast att alltid höra det här bakom. Vad konstnären själv känner. Mm. Det som jag känner är när jag går runt och tittar hur medvetet du målar. Hur tydligt du målar. Med en sån enorm bestämdhet på något sätt. Hit ska jag och det här är vad jag vill säga. Det är vad du, det är det du gör. Du tar stor plats och du visar det med sån självklarhet och när du tar det utrymmet. Mm. Och den kontrasten emellan som jag tycker är så fint att höra. Egentligen så bara, kan vi täcka överallt, det är vad du säger. Nej, men det vill jag absolut inte. Utan, jag vågar visa det också. Men alltså det... Ja visst, alltså det har ju övat upp något sorts, med, efter alla år, något sorts språk som jag kanske behärskar. Men processen är inte alls så enkel heller som den kanske ser ut. Utan jag jobbar ju, det tar ju mycket längre tid att göra en målning än vad man tror. Jag jobbar ju så att jag gör en skiss då, och sen, eller jag gör skisser. Jag brukar försöka ha ett litet lager skisser och det är ju så här bara... på en post-it-lapp. Det tar bara några sekunder att göra det. Det är bara för att de flesta idéerna kommer på nätterna. Och då måste jag gå upp för att jag ska få sova och göra den där skissen så att jag ska som bli av med det. För jag vet ju att den vaknar på morgonen sen tittar på lappen och tycker ja men vad, det där har ju inte varit något att ligga här vaken för. Utan, ja. Men så börjar det. Och sen gör jag ett snabbt uppslag och så målar jag. Det där funkar inte. Och då försöker jag göra om, skrapa lite, donar och grejer och sen ett nytt, förändra lite grann. Nej, det vart inte bra i alla fall. Då försöker jag, kanske jag fått en ny idé av det. Jag tar inte någon ny lapp oftast eller skiss utan jag försöker, får jag en snabb idé i huvudet, då kör jag den. Och sen bökar jag mig framåt tills jag tycker att jag hittar något sorts läge. Skrapar och målar över, skrapar och målar över och har lite ångest och sånt där. Fast det har jag inga problem med. Nu har jag lärt mig också att det här är min färd. Alltså för att, tills jag får någon känsla i mig själv. Att ja, men så här, lite taffligt och så här vill du se. Det får inte vara duktigt, absolut inte duktigt. Men heller lite taffligt och lite jämntaffligt över det hela. Sådär.
då har det blivit målning. Men det är svårt att ställa från sig den tid nog. Så att, det inte, att man inte nöter för länge på det. Då, ja, det känner du igen. Att då vill du gärna dö. Ja. Som man nöter för länge på. Ja. Och då blir det tippen. Vadå? Och då blir det tippen, soptippen, sopstation. Du ska, men du slänger det? Det gör jag, ja. Jag gör det. Jag har slängt väldigt mycket bilder under de här åren. Ett tag var det så att Sonja till och med tog mina bilder och sen åkte och gömde dem för sin mor. Är det sant? Men nu lever inte hennes mor längre, så nu har hon inte den tillflyktsgrejen. Och nu slänger jag inte lika mycket, utan för nu har jag så pass dyra spännramar så att jag vill gärna ta rätt på dem. Så tar jag bort duken och gör en rulle. Men stoppar ett hörn på soptunnan som inte Sonja ser. Och ja, så försvinner de. Nu är det ju så fantastiskt att Sonja sitter bredvid här. Ja. Och, så nu har du hört det, Sonja. Nu vet du hur han jobbar. Bra, så kan du göra oss en tjänst. Alltså, hon jobbar hårt här. Det är heltidsjobb att hålla koll på dig. Så att du inte... Vi vill ha kvar det som det du gör oavsett vad du själv tycker. Och sen är det klart att vi ska respektera det du tycker. Det är inte så, men Jag förstår tvivlet. Men det jag upplever vårt samtal just nu. När vi får sitta och prata en liten stund, jag och du, så här. Mm. Det är som sagt det som jag har hört och sett dig. Hur du pratar om dig själv. Inte ska jag, inte kan jag. Och att det finns en sån grej. Och så fort du får lite utrymme och bara sätta dig i lugn och ro och bara prata. Med vilken skärpa du pratar och vilken professionalitet du har när du beskriver hur du jobbar. Det finns ju ingenting som är enkelt i det du gör. Och har så otroligt hög medvetenhet i vart du vill, vart du är, hur du gör, som jag skulle vilja att det här vad heter det där ordet sådana ord kan inte jag. Okej, jag tar det enkla. Det här, när man skriver ut det vi har sagt, skriver ut det, printar upp det på en vägg och sen ser du helt plötsligt att det här är det jag har sagt. Transkribera. Jag har aldrig hört att, ordet. Att köra ut det, skriva ut det på en vägg, ja. Så kommer du se så här, det här har jag sagt om mig själv. Det här är jag, för det är du. Det är du. Det du sa, jag har inte sagt något. Nej, det är du som har sagt det. Ja. Om hur du är, hur du jobbar. Du är högst medveten. Jag är medveten. Och när du tvivlar, Kent. Ja. Nu skärper du dig här. Nu lyssnar du. Ja. När du tvivlar så tittar du på den där. Ja, just det, så var det. Ska vi bestämma det här nu? Ja, absolut. Ja, det är bra. Ja. För det är så. Du gör mig en tjänst. Så om du tänker att det är så här jobbigt för dig själv. Så kan du tänka, men Aida, hon behöver lite hjälp här. Så att jag tar ansvar. Du får vara min mentor och ta ansvar helt enkelt. För oss alla tvivlare här borta. Så får du ha ditt fokus som du faktiskt har. Du har ju ett enormt fokus. Hur du jobbar, allt är superklart och tydligt. Och du är superprofessionell på en sån nivå som inte jag är. Och jag respekterar oerhört för det. Liksom, hur dedikerad du har jobbat i över 30 år. Och jag önskar att jag skulle kunna behålla det som du liksom har, det fokuset. Så att jag blir jätteinspirerad precis allt du säger och jag blir jätteglad att du delar den. Så att när jag tvivlar så kan jag tänka på din tvivel och hur du jobbar. Så att jag kan hålla fokus. Ja, jag inbillar mig på något vis att alla andra konstnärer, alla, men alltså att de har mycket lättare, de bara ställer sig där framför sin staffi och så vet de vad de ska göra och så gör de det rätt av och inte håller på att ta bort saker och krånglar och grejer. Men egentligen i huvudet så vet jag ju också att det är ju inte sant. De flesta har ju sina resor som kan vara ganska bökiga. Så är det.
det tror jag. Det är inte tro, det är så. Ja, det är en del av det är ju vad konstnärskapet är. Ja. Allt är en process. Och ja, det här ordet har jag lärt mig faktiskt av Mats Ek när jag jobbade på Dramaten. Ja, fina dansaren. Ja, alltså han, fantastiska koreografen. Och då sa han till mig, när jag höll på att tvivla och så här, då sa han Aida, Aida. Kommer du ihåg det? Inte Aida, Aida. Allt är en process. Det är en process. Och jag bara, vad säger den här farbron? Vad betyder det här? Jag måste googla det här ordet, vad betyder det ens? Och sen, det tog några år att förstå, vad är en process egentligen? Det är att gå igenom alla de här tvivel, självkritik, självhat, alltså det är allt som kommer med det. Så går man i cirklar, så här, om och om igen. Det är processen, att gå igenom det. Och det är då, sen kommer det ut grejer däremellan. Som vi får ta del av, som jag är så tacksam för. Om man är ett offer för det där, så kommer det ju inte ut någonting. Och då får inte jag se vad du har gjort. Och det är det som är det underbara. Du har ju hela tiden tagit ut grejer som är så fint, som jag får uppleva. Fastän det har funnits tvivel. Du har inte slängt dem här. De här har du behållit. Ja. Det är bra. Ja. Det är jag tacksam över. Så du gör oss en tjänst. Det är fantastiskt. Ja, du är Ida. Ja, vi har nämligen pratat om hur man uttalar mitt namn här tidigare. Jag älskar det. I fin kulturkretsar så kallas jag Aida. I vanlig kultur. Bland oss vanligt folk kallas du Aida. Aida, precis. Ja. Det är med rötterna i Hälstamyllan. I arbetarklassmiljö är det då Aida. Ja, absolut. Så är det verkligen. Nej, men så, vad säger du om det då med det här med högt och lågt och en del som har varit då i den miljön också, den riktiga finkonsten på Operan eller Dramaten? Det var Dramaten. Dramaten, ja. Det är ju... Det betraktas ju, som, vad jag förstår, som högt. Det är ju en riktig fin kultur. Ja. Men andra sidan, när vi står här också på de här ställena, så är det nästan också lite fin kultur. Ja. Fast jag har svårt att fatta det, men det är ju så. Ja, men alltså, så är det ju. Ja. Du är ju högt upp i hierarkin, skulle jag vilja säga. Ja, men vänta ett tag. Det är ju så. Det är så. Och det är klart att jag har jättesvårt. Jag blir nästan... Jag blir pubertal i mitt sätt att vara. Så jag liksom klär ner mig. Jag pratar på ett sätt som är liksom mer förortsslang. Som en 14-åring pratar jag liksom. Och jag beter mig därefter. Du ser hur jag ser ut liksom, med tatueringar överallt. Så ser ju många ut. Men det är som en ständig trots i att så här, jag är ful, bara så ni vet. Jag är inte en del av er. Det är liksom min konstanta. Så vi har ju vi delar. Du hör ju hur det låter när jag säger det. Ja, jag hör det. Ja, du hör. Och då kan jag alltså spegla mig själv i det. Ja, du ser. Ja, det är ruggigt. Det är ju ruggigt. Du hör ju illa det här låter. Ja, för jag vet. Så, det är så för mig. Alltså, jag har varit kontaktad. Magnus var kontaktad av en kvinna som hade varit här i Stockholm på när Louis Bourgeois hade sin, vad ska man säga, världstour. Den utgick från Hermitage i Sankt Petersburg då. Och sen gick den runt i världen och där landade i Stockholm på Kulturhuset. Och den som var curator för den utställningen hette Julie Sylvester. Och hon hade då varit här på Kulturhuset, och när de hade när det var över det som hon skulle göra där, så hade de frågat några som jobbar på Kulturhuset, vad finns det för någonting att se i Stockholm som är bra, något galleri eller så. Ja, det är Magnus Karlsson. Ja, och då knallade dit, och där hittade de en liten bild av mig och sa att han blir väldigt intressant, honom ska vi visa på Bermuda. Så då ringde Magnus mig och sa att du skulle kunna tänka att ställa ut på Bermuda. Ja,
Det skulle jag väl, men innerst inne tänkte jag, vad sjutton ligger Bermuda någonstans? Inte susning. Ja, i alla fall så var det så. Så ställde jag ut, på Bermuda. Och jag var den, det var ett jättefint galleri som ett försäkringsbolag som heter Ace. Och jag tror att det var med hjälp av Julius Sylvester som hade fått till det där galleriet också. Så att jag var den andra som ställde ut. Den första var då Louis Bourgeois. Och sen var det en eller två utställningar till. Och sen lade de ner det. För då hade de väl visat det som behövde visa. Nej, det var ett femte sista. Nej, men det är så fint att höra. Men så jag har alltid kontakt med henne. Det här, ja. Julie Sylvester. Hon är alltid med och stöttar mig. Så. Ja, det är så fint. Ja. Och, det... och det är också, det känner jag som, ja men där finns det något. Lite grann. Ja. Det finns folk ute i hela världen som behöver dig och ditt sätt att kommunicera. Så är det ju. Och ditt sätt att tala med din publik som du verkligen har. Det finns ju en efterfrågan i det. I att få känna alla de här saker som du vill kommunicera. De här hjärtliga saker som är sorg. Det finns också utanförskapet. Det finns humor. Det finns allt möjligt som är just igenkänningen som även om vi har det framför oss, men att få se det på det sättet som du gör är ju, det är ju drömskt att få uppleva. Och det är det du ger oss konstant och som vi också kan bevara, precis som jag pratade om Lars Thunbjörk, att nu är den bevarad. Ja. Fotografiet är bevarad av den här lilla sekunden. Och det du fryser en känsla som jag då kan ta med mig hem och njuta av på det sättet. Ja, och det är mitt mål på något vis också. Att jag ska beröra lite grann. Att man ska få någonting att prata om. Och kanske vara en upplevelse. Och vara lite gladare kanske efter också. Ibland. Eftersom jag med humorn, alltså den är ju ett kapitel för sig. För att jag är samtidigt som jag tycker om humorn så jag är lite rädd för humor också. För att jag är så rädd för att den ska ta över. Alltså. Så att den döljer det som jag verkligen vill säga. Så att jag söker egentligen aldrig humor. Utan den får komma om den kommer. Och blir det lite roligt så tar jag inte bort det då. Men jag söker den inte. Jag vet inte hur du tänker. Ja, nej, men alltså, exakt. Jag upplever ju det att jag tycker det som jag kan säga i nya mästerverk här. Det är ju en ständig kontrast. Lika mycket humor som allvar. Mm. Det är ju den detaljen som jag tycker är så vackert med dina målningar. Är ju att vid första anblick så är det är inte alls roligt. Det är supersorgligt. Eller ja, det kan vara, det är en sorg som sagt. Ja. Och sen när man står och tittar så kan jag också, som Lars Thunbjörks bild, och sen så börjar man skratta åt tragedin. Det är tragikomiskt. Ja, eller att det är allt i ett liksom. Ja. Så att det är det som gör att de känns rika på det sättet. Det är därför det finns jag upplever en sån enorm medvetenhet. Det har inte bara råkat komma en katt in i en målning. Det är så mycket med det. Och att du också genom dina titlar kan skjuta en åt ett håll eller annat, eller den kan vara upp eller ner, och det är det som både titlarna och målningarna i sig, det är sån medvetet fin paket som du ger till oss att uppleva, som jag uppskattar så mycket. Alltså jag jobbar en hel del med titlarna, det gör jag faktiskt. De kommer oftast inte av sig självt, utan de måste jag också böka lite med så här. Och jag gräver ofta i gamla grejer som jag har hört, gamla uttryck och sådär. Ja, sen är det även nya naturligtvis. Men det här namnet jag har på utställningen, Nya Mästerverk, alltså, det var så här att för något år sedan så gjorde jag en utställning på Västerås konstmuseum. Och då kallade jag den för Målargeniet. Och jag tänkte så här för det kommer ju bli ett helsike, ett jävla liv, för då kliver jag över den där barriären, va? Och säger att jag är ett geni. Och folk kommer bli väldigt uppretade, men det var inte, det var inget, det låg lite grann åt det så. Ja. Och nu körde vi samma
bana på något vis med den här då, nya mästerverk. För egentligen var det så att jag pratade med Magnus om vi skulle ha en titel. Och vi snackade lite hit och dit, så han skulle inte kunna köra någonting som ligger i linje med den vi hade i Västerås. Och då kom jag på det här och så tänkte jag, ja men det kommer jag aldrig han att köpa. Sen var jag jätteglad när han sa, ja men det kör vi, kör det. Nej, något är det, kör det, vi kör det. Det är briljant. För det är så jag bara har hört positivt, jag har inte hört någon som har retat upp sig på det. Nej, jag tror... För vem kan säga att det inte är mästerverk? Eller vem ska säga att sina grejer är mästerverk? Det är också... Det är du som äger det. Jag som äger det. Ja, det är du som äger det ordet. Och det är ju det som spökar hos dig, tror jag faktiskt, är ju din gamla tvivel. Ja, det är ju, ja. Det är du som konstnär som äger det här totalt. För mig, det här är en lek. Det är en lek. Man får ju ta det med en nypa salt. Om man inte tar det med en nypa salt, då kanske man inte ska... Nej. Nej, jag håller med dig. Om man inte tar livet med en portion, både humor och allvar, ja, då var jag meningen med något. Ja, liksom. Ja. Vår chef ville att vi skulle prata om ett par målningar. Ja! Han måste handlas lite först. Jag tänkte bara vad jag skulle säga. Man jagar bäst om natten, sa flickorna och katten. Det är min målning på något vis, i den här utställningen. Som ligger närmast mig. Och ändå kan jag inte förklara den. Uppslaget i den fick jag av att jag var på en utställning i New York. Med en kvinna som heter Diane Arbus. Fantastisk konstnär, fotograf. Jag kan inte så mycket om henne. Men jag varit förälskad i hennes små fotografier, svartvita fotografier. De var innerliga, det måste jag säga. Och sen efteråt när jag kom hem så började jag tänka på det. Att den där satt i huvudet om att jag skulle göra någonting som i alla fall på något vis har någon sorts anknytning till det. Så jag skissade och grejade lite sådär som vanligt. Och körde igång med det. Gjorde ungefär de där personerna som hon hade. Den bilden var från något hem från utvecklingsstörda eller någonting, tror jag. Jag vet inte om man jobbade mycket med sånt, det vet jag inte. De hade någon sorts Lucia-firande eller något sånt. Som jag kunde läsa bilder, men jag är inte säker. I alla fall så gjorde jag en likande, och det var en sommarmiljö då, ute i någon trädgård. Och sen målade upp de här figurerna och kände att det blir inte, jag kan ju inte göra som den ser ut. Jag kan ju inte knyta någonting rätt av en känd konstnär. Det gör man ju alltså inte. Jag har gjort förut någon parafras eller någonting på något verk av samma var det. De här smederna. Det kommer. Men i alla fall så jobbade jag på med den där och sen slog mig tanken att det kanske ska vara ett vinterlandskap. Det kanske ska vara mitt landskap. Det kanske ska vara Bergslagen. Och då körde jag på lite snabbt med lite träd och lite snö och något litet hus. Och sen fick tjejerna där, som det är bara tjejer på min. De fick de där facklorna i händerna. Och det är lite taffligt målad. Men, och jag vet inte riktigt var de är ute och jagar. Om det är någon präktig karl som man behöver. Det finns ju fortfarande präktiga karlar, för att man inte kan tro det. Va? Men det kan det vara. Det kan vara något helt annat. Jag har ingen aning. Ändå så är de riktiga, kanske också kvinnor, feminister. Eller Magnus ville också, så hade jag gjort en översättning på det. På engelska, man jagar bäst om. Den var ju inte bra, alltså. Den betyder ju ingenting på engelska, för så är det ju. Det är ju inte så jävla lätt att bara göra raka översättningar. Kan man inte de här angloismerna, eller vad det heter, som är precis där, så att det blir något liknande i alla fall, så blir det ju jävligt platt. Så nu fick den heta Nocturne.
Nocturnal Animals, tror jag den heter. Nocturnal Animals, tror jag den heter på engelska. Och då var de ju, ja, kanske något annat ändå. Jag vet faktiskt inte. Själv tänker jag då på trädgrodorna som jag hörde om nätterna när jag var på Bermuda. Men nej, den är också långsökt. Man får tolka den precis som man vill. Men det är det som jag också tycker att det är skönt med den där målningen. Det är min målning. Det är din målning. Ja. Min målning då är den heter Gråt inte mamma. Aha. Okay. Ja, men det förstår jag att den kan ligga nära dig på nu. Ja, den ligger väldigt nära mig. För det blev direkt en klump i magen. Känsla. Men det är en sån tvetydig känsla att jag både ler och får torra ögonen. Det är liksom det som du lyckas få, alltså som du lyckas med hos mig, är ju det är tyngden i båda världarna. Lika mycket humor och bara hur den målningen ser ut när vi ser. Det är typ som en pickup bil full med grejer. Och sen ganska platt, håller på att säga, platt landskap, att det inte är så mycket liksom, det är skog längre bort som man ser, och sen är det två stycken hus, och sen är det i skymning, alltså det är liksom vinterljuset där, och att det är med så få enkla medel så känner jag ljuset av hur vintern kan vara, det ljuset som är i mellan natten och dagen på något sätt. Jag hamnar väldigt ofta där. Du gör det? Ja, gud vad häftigt. Omedvetet hamnar jag där. Det är så vackert ljus. Jag är medveten men omedveten på något vis ändå. Så det är så häftigt. Det ser jag liksom med så enkla medel att du befinner dig exakt i, för jag känner igen ljuset och sådär. Är det Twilight? Ja, exakt. Det är Twilight ljuset, ja. Och att någon typ av skeende som är dramatiskt som sker och som berör mig så enormt mycket i det. Just den här balansen mellan humor och total allvar. Det är någonting som sker, en förflyttning av något slag. För jag tänker att någon har packat den här bilen med någonting ska iväg så. Och det finns ingen glädje i det utan det finns en sorg, så det är någonting man lämnar efter sig. Och den berörde mig oerhört, så jag stod och kollade på den med min vän Nille, och då pratade vi om ljuset och att, men bara liksom titeln och allting med den, så den stannade verkligen kvar hos mig. Som jag tog med mig länge efteråt. Jag har ju flera. Jag har ju även den här prästkappan, heter den så. Ja, den är ju också väldigt, väldigt fin med kyrkomiljön där. Så att det är det som har slängs emellan de här världarna. Att man kan så här superskratta och sen, för det är så vackert och fint, en fin paus i allt annat. Och så helt precis så kommer Gråt inte mamma. Så blir det så här, hela tiden. Så känner man, som du lyckas otroligt bra med, tycker jag. Det är min målning, Gråt inte mamma. Åh, Kent, jag är så tacksam för att jag har fått prata med dig idag. Ja, tack själv. Och reda ut massa saker och det här med att känna sig utanför och allt. Och att du får mig, att du finns så att jag inte behöver känna mig utanför. Och att jag har, nu börjar jag få mer och mer anledningar att återvända till Hallsta. Och en av de stora anledningarna i mitt läkande med den här platsen är ni två. Sonja, du är alltid välkommen. Du är alltid välkommen. Åh, du är så snäll. Det röda huset står öppet för dig. Åh, du är så snäll. Tack så mycket för samtalet idag. Tack själv, tack. Vi syns. Vi ses i Hallsta. Vi syns i Hallsta.